Skurason igen. Samma variant, högt och långt. Rickardsson stod kvar in i sitt mål den här gången. Bollen tillbaka in i straffområdet! Och också i nät bakom Rickardsson. 1-0 Sundsvall. Jonas Wallerstedt, 11:e minuten. Iskall avslutning av Wallerstedt, tar emot den behärskat och lägger upp den. Men ser hur försvaret blir, bara bolltittare här. Man flyttar upp, följer med bollen bara utan att tänka på sina markeringar. Och... Brink, långboll upp mot Wallerstedt. Och Forsberg. Och vilken fräckis! Vilken fräckis, två gånger om och sen går han omkull. Titta på Forsberg. Oj, oj, oj. Hej då Lundmark. Och hej då Zettergren. Långt, bollen fastnade för ett ögonblick i straffområdet. Titta nu då. Fri från mittlinjen. Här kommer Aziz Corniang och här kommer 2-0 för GIF Sundsvall. Och titta på Corniang. Titta på den tekniken, fräckheten och kontrollen. Rätt man på rätt plats. Vilken guldklimp Sören Åkerby har plockat in under sommaren från Assyriska. Där han hade svårt att platsa Corniang. 7 mål nu på 7 matcher sedan flytten till Norrporten. Och det där kan vara tungan på vågen när den andra allsvenska platsen ska fördelas lite senare i höst. Ja, han drabbas ju inte direkt av panik i det här och stressar upp sig, utan han är iskall precis som han har varit sen första stunden han kom till Sundsvall. Jag tycker det också. Efter Mjällby så känns Sundsvall som det starkaste laget. Man har en väldigt bred trupp och man har 4 hemmamatcher kvar av 7. Så att logiskt nog ligger där de ligger.